Hallå, hallå, allihopa, ni som ser det här. TV Tim Sweden, lördag kväll. Ja, det var ju den 15. Ni som har sett eh, mitt lilla program tidigare då när jag var ute på plajan i Falafel City vet ju att jag har ingen koll på någonting men det är bra att ni styr upp mig. Eh, jag kör den här lilla snabbsändningen här inifrån Paisley Park, Prince Studio Minneapolis. Och Det gör jag av ett speciellt skäl. Den är cool den här studion, va? Det här är hemma hos Prince. Det ser likadant ut idag. Synd att han inte är där bara. Ja, han är ju där, men är i form av aska. Så alltså. jävligt trist. Jag ska köra ett musikprogram faktiskt. Det är några som har frågat mig om Prince, som har träffat... Många av er känner inte till Prince och förstår inte varför han är världens största musikkunnig genom alla tider. Men det ska jag förklara för er en helt annan gång. Nu är det så här att den live på right side, den sänds på Rumble, Getter, YouTube. YouTube kommer förmodligen blocka den, stänga den. Men det är Trump-rally nu ju. Den har redan börjat, så gå in på right side broadcasting news på YouTube. Det räcker nog att skriva right side. Jag lägger länken här nere till livesändningen. Eh, skulle det flippa ut så kan ni ladda ner på mobilerna right side broadcasting news, right side på era appar, eh, eller på era mobiler och deras app. Right side, det funkar inte i dator tror jag, men det funkar i mobilen i alla fall. Och skulle det skita sig på Youtube, men det brukar faktiskt funka med rallysen. De brukar faktiskt låta det ligga ett par dagar, sen tar de bort det. Så att, skulle det vara så, så går det in på Rumble eller Rightside, bara skriver Rightside News Broadcasting. Jag har precis kollat ett bra tag. Det är fantastiskt sociala människor som har köat i tre, fyra dagar. Och det är en enorm stämning, det är atmosfär, det är positivitet. Det är kärlek och alla vill ha frihet. De intervjuar folk från Australien, de intervjuar folk från Kanada. De intervjuar folk från hela USA, från Europa, från Sverige. Folk kommer dit. De, de vill bara se Trump prata om frihet. För folk är trötta på det här med att vi inte har frihet längre. Förstår ni inte? Jag har sagt till min släkt och vänner, så ni får inte gå på bio. Förstår ni? Ja, men vi är ju Ja, ja, men då så. Om ni inte har eller fyra så får ni inte heller gå på bio. Förstår ni inte vad som händer? De frågorna några tjejer precis. Vad tycker ni om Trudeau, Trude Lutten i Kanada? Ja, vi hatar honom. Han är värdelös. Han, de ska höja skatterna nu i Kanada, Österrike, Australien, en massa länder, sådär, drakoniska grejer. Man ska få betala mer skatt rent generellt om man är ovuxen. Va? Vad fan har det med... Alltså det här har gått så långt så det börjar bli riktigt, riktigt illa. Alltså. Det har varit illa och vi snackar så här, på våra kanaler och ni kommenterar, men det är mycket, mycket värre. Som om ni som såg mitt avsnitt i morse, eller på planen innan idag, det börjar bli så illa så att det går inte bara att tycka, liksom så här som man har gjort i alla år, att ja, det är jobbigt, men det löser sig nästa vecka. Nej, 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 det här kommer inte att lösa sig. Så därför ska jag inte vara så långrandig här nu, utan jag kör min America Great Again-kepa här. Jag skålar ett glas rödvin. känna. Tjena, tjena. Hej, hej. Hoppsan. Jag kollar på fotboll, handboll, allting samtidigt. Men så fick jag den här rappen som jag kommer lägga in här äh, efter. Jag hoppas inte att den är protected. Så att... Äh, jag gör så här så det blir det lättare för mig. Och jag blir inte gul eller rödflaggad. Jag lägger länken till right side live här under. Och jag lägger en, en länk till den här rappen som heter Let's Go Brandon. Och ni vet ju vad det betyder. F. Joe Biden. Och det är ju så va? att äh, den människan är totalt korrupt. Han är kriminell, han är en tjuv, han är en rånare och han är för allting som händer med alla barn, alla våldtagna barn, alla slaktade kvinnor, alla slaktade barn. Allting som händer i USA är hans fel, bara hans fel. Och det demokratiska partiet. Så kommer det någon och säger, men så kan du inte säga, nej, lägg av nu bara. Ni ser vad han gör. Trump stängde gränsen, han, hade, han fixade kontroll över Iran, Ryssland, Noko... Han hade en bra grej med Israel, arabvärlden, allting gjorde han rätt, med Nato, med det ena och med det andra. Så kommer inte med massa bullshit om Trump. Det bara lyssna på min bok och inse att det har inte funnits en människa sen Jesus som Trump. Och nu är det så här att Jesus är långt över Trump, givetvis. Han är Guds son i Bibeln, han är Guds son för de som tror på det. Och han är en, en fantastisk människa, han var en fantastisk människa som kör ett kärleksbudskap som finns i evangelierna. Matteus, Lukas, Markus, Johannes och hela vägen fram till Uppenbarelseboken. Men Trump, som är vanlig vanlig affärsman... Det har inte funnits någon sen Jesus seriöst alltså. som har tagit sig an hela etablissemanget, som har gått på som har smashat, som har tryckt, som har sagt åt alla jävla ni är dumma i huvudet. Ni har förstört Amerika, ni förstör världen. Ni går här i era jävla... Och så kommer någon och säger ”Ja, men Trump har gått i konkurs ett par gånger.” Han tafsar en brud på kussimurran. Vad fan har det med saken att göra? Det handlar ju om policies. Och ikväll har jag fått höra från en ganska säker källa i Florida nu, att han kommer trycka satan ta mig nu i Arizona ikväll. Det blir väl svensk i ett halvt år som han går på. Men kämpa! Stay awake alltså. Se det från nu. Stäng av allt annat skit. Lyssna på de här människorna i publiken, lyssna på personerna här på Riser. lyssna på de andra talarna. Vet ni vad som har hänt med, med Mike Lindell, Pillerman, han som har sålt kuddar och nu eh, påslakan och skit och allt vad han håller på med? Banken i Minneapolis, där han har sin familjskonton. konton, sina egna konton, företagets konto och anställdas konton för lönerna. En fucking bank har slängt ut honom. Han får inte vara kund längre för att han supportar Trump för han tror att det var vefusk 2020. Kan ni tänka er att ni så småningom säger, vi tror fortfarande inte på vaxet. Ja, då, får ni inte ha era, då får ni inte ha ett bankkonto i Sverige. Vad ska ni göra? Ni får inte handla med cash. Ni har inget kreditkort, inget debit ingenting. Vad ska ni göra? Vart ska ni få era bidrag? Vart ska ni få er lön? Vad ska ni göra? Alltså, förstår ni att de kan trycka ner oss till totala svampar i jorden? Det är dags att vi tar tillbaks landet. Så lyssna nu allt vad ni kan på Donald J. Trump ikväll, för han är den enda, den enda, den enda, den enda som i hela världen står för frihet. För öppet tal, alltså free speech. Att vi ska få välja själv över vad vi stoppar i våra kroppar, vad vi gör med våra kroppar vart vi bor, vart vi reser. Fyll i en blankett, gör ordentligt ordentligt förvisso, men det finns ingen annan person ni kan peka på som i hela världen, först USA men världen, vill att vi ska vara fria. Hör ni någon president, hör ni någon statsminister, hör ni någon jävla Prime Minister i Australien? Nej. Nya Zeeland? Nej. Ryssland? Nej. Kina, Nordkorea? Nej. Kanada? Nej. Sydamerika? Nej. Ingenstans, ingenstans. Säg en annan person som står rätt ut inför 30-40 000 på läktaren, inför miljoner människor i USA, inför miljarder människor i världen och säger att det ska vara frihet i världen, människor ska leva fritt och få, få rätt att göra vad de alltid har gjort fram tills nu med toaletten Bidén, med trudelutten i Kanada, med Macron, Macronen i fucking Frankrike, idioten Morrison i Australien, dårarna nazisterna i Österrike. Vad är det som händer? Är det ingen som fattar att det här är på fucking allvar? Världen håller på att ta sig ifrån oss. Friheten håller på att ta sig ifrån oss. Du kan inte åka till Australien som världsetta i tennis med ett fucking visum utan att bli fucking instängd i ett fängelsehotell. Förstår ni inte vad som händer? Det här är riktigt fucking illa och det händer nu, i hela världen nu. Nu. Fattar ni? Det är jävligt få som fattar och jag är riktigt trött på det. Ni fattar, alla på Swexit, Håkan, ni fattar. Men jag börjar bli riktigt trött på alla jävla fucking muppar och mesar som mejlar mig och säger att oh, det är inte så farligt, det löser sig till våren. Kan man ta en carbonara på Falafelkungen? Nej, världen går åt helvete och vi sitter och giddrar. Kör på nu. Se nu side. se liven, se vad president Trump säger. Och, och, och tänk efter era egna hjärtan. Vem annan än honom kör på det sättet som ni kommer höra ikväll? Ni kommer jubla, ni kommer få tårar i ögonen, ni kommer skratta. Dave Chappelle, fuck you! Det här är en riktig standup-comedian. Det här är en riktig ledare, det här är en riktig människa som vill på riktigt göra någonting för oss. Människor som vill ha frihet att leva som vi gjorde förr. Saknar ni inte en sån människa? Som vill göra någonting så ni får leva fritt som förr. 60-, 70-, 80-talet, har ni glömt det redan? Till och med 90-talet, 2000-talet, fram till för bara två år sedan. Har ni glömt det redan? Jag har inte glömt det redan. Se det här rallyt. Jag uppmanar er, jag ber er från mitt hjärta, gå in på right side, checka länken, lyssna på rappen, let's go Brandon. Det är dårar som styr den här världen nu. Och det är satanism på högsta fucking nivå. Möjligtvis att det leder till något bra till slut, om det är så att Jesus och Gud ska ta över alltihopa och eh, ordna en ny ordning, som Bibeln säger. Det är en sak. Men vi behöver ju i alla fall inte lägga oss och slicka bajs under tiden. Vi kan göra vad vi kan för att göra det bättre för alla. Frihet åt folket. Peace, love and fucking understanding från TV Tim Sweden. Ciao!